Hej! Välkommen till era storstad. Vi är experter på att sälja bostäder. Jag heter Göran Pagrot och har jobbat som mäklare i 28 år. Vi gör precis allt för att våra kunder ska vara 100% nöjda. Välkomna! Hej! Jag heter Patrik Bergholm. Jag säljer både enskilda bostäder och ett flertal projekt. Just nu har jag 3 spännande projekt. Ett i Nacka med 9 parhus. Ett i Ursvik med 27 lägenheter med fri uthyrning. Och ett underbart projekt i Gribbelund. Häng med, ska jag berätta mer om det. Här vid badvänliga Rönningesjön byggs nu 32 fina hem. Underbara miljöer med en social pool i mitten. 20 bostäder är redan sålda. För mer information, titta gärna in på vår hemsida. Varmt välkommen! Mäklaren som gräver djupast och flyger högst. Välkomna!